Kinnevik har historiskt sett gjort sig känt för investeringar i företag som Tele2, MTG och Zalando. Företag som förändrat de branscher inom vilka de är verksamma. Men nu har Kinnevik fått upp ögonen för två nya områden. Hälsovård och mat. Och varför har just då mat blivit så intressant och hett? Med oss för att prata om det här har vi bjudit in företagets vd, Georgi Ganev. Hej och välkommen till Årets Kock Talks, Georgi Ganev. Tack. Du, på Kinnevik så har ju ni nu tydligt deklarerat att hälsovård och mat är två intressanta områden för framtiden. Ni har gjort investeringar i företag som Mathem och Karma och även restaurangplattformen Superb. Kan du inte berätta lite mer? Varför har just matområdet blivit så intressant för er? Ja, men först och främst så ser vi ju en enorm potential inom matsektorn. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om egentligen tre stora övergripande trender som vi har följt under en längre tid. Det ena är ju att vi bryr oss mer vad vi stoppar i oss utifrån vår egen hälsa. Det andra är ju att vi bryr oss mer om planeten och vilken typ av hållbarhets, så att säga, påverkan eller klimatpåverkan mat har. Och det tredje är att i ett stressigt vardagsliv så vill vi ha tid till annat än att just då kanske handla mat eller vissa dagar i veckan inte behöva laga mat. Vi ser ju då att här händer någonting som är väldigt intressant och då kan vi vara en aktör som är med och satsa på de här bolagen som vi tror kommer bli vinnare över lång tid. Mm. Om man tittar på den egen information ni lägger ut på er hemsida så pratar ni om hela matekosystemet. Och tittar man också på de investeringar ni gjort hittills så är det ju ganska business to consumer tungt. Det vill säga Mathem, det vill säga slutkonsument helt enkelt. Mathem, och det har varit Vivino också och Karma som ett exempel. Tror ni framöver att ni kommer bli mer eller investeringstunga i business to business-delen av branschen? Ja, men det är helt rätt. När vi började titta på mat nu för ungefär 4 år sedan, då började vi såklart i den delen av värdekedjan som vi kände oss mest bekanta med. Och vi kommer ju från e-handelssidan, så det man kallar för nedströms då, försäljning till slutkonsumenten online var det vi egentligen tittade på först. Och vi såg ju en enorm potential därför att internetpenetrationen eller onlinepenetrationen just inom mat och livsmedel var så otroligt låg i Norden. Vi pratar under 2% jämfört med andra kategorier som exempelvis mode på nätet. Mm. Där som är då 15-20 gånger högre i vissa kundsegment. Och där ser vi då en enorm potential. Vi går in i bolag som Mathem men även norska då Oda som tidigare hette Kolonial. Men sen därifrån så har vi då breddat oss och gått då längre upp i värdekedjan. Mm. För vi ser såklart möjligheter att ta en större del av det här ekosystemet. Mm. Och när det kommer till B2C eller för mot konsumenten, slutkonsument, eller det man kallar då B2B mot företag, så tycker väl vi att det som är intressant är ju det man kallar nästan för B2B2C. Det vill säga bakom den här verksamheten, företaget, så finns det ju oftast en slutkonsument. Mm. Och med att vi är duktiga historiskt och är väl ganska bra på det nu också, att se de här stora trenderna, hur de förändras och framförallt vilken timing vi ska ha när vi går in i ett nytt område. Precis som vi var pionjärer inom mode på nätet. Mm. Så tror vi just att gå in i de här bolagen som möjliggör snabb tillväxt mot slutkonsumenten baserat på de här övergripande trenderna. Det är superintressant. Mm. Och Superb är ett sånt exempel. Ja, kul. Men gå tillbaka lite grann här till du sa ju att vi har legat långt efter i Sverige just på matsidan. Och annars så brukar ju Sverige ligga ganska långt fram när det gäller digitalisering och att anamma nya digitala tjänster. Varför tror du att vi har halkat efter just inom mat? Jag tror att det är flera olika faktorer. Dels så skulle jag säga att vi har en relativt hög kunskap när det handlar om att laga mat. Och då har vi varit medvetna om vi vill välja ingredienser och så vidare. Så i andra länder har ju då färdigpaketerad mat och den typen av lösningar, snabbmat, egentligen legat mer i framkant än i Sverige. Så det är en faktor. Det andra är ju att det har funnits väldigt, väldigt många fysiska butiker, eller finns fortfarande i Sverige, om man tittar i relation till antalet invånare för ett så stort land. Och det såklart gör ju att det finns en tillgänglighet här som det kanske inte finns
över allt annars i världen. Mm. Och sen en tredje faktor skulle jag säga att när vi tittar på hela det här segmentet, framförallt inom livsmedelssidan, så är det relativt få aktörer som har mer eller mindre delat upp marknaden mellan sig. Och det är väl elakt att kanske kalla det för ett oligopol, men någonstans så är det så att Kinnevik historiskt alltid tyckte om att backa utmanare och stötta dem. Mm. Så det gör ju såklart att vi ser att det finns en möjlighet här för nya aktörer som kanske tänker på ett annorlunda, ibland mer modernt sätt, har en möjlighet. Mm. Och därför så har vi då bestämt oss för att stötta den här resan. Mm. Spännande. Det känns ju som att bland de investeringarna gjort så har det varit ganska digitalt, tungt på den digitala sidan. Det har funnits en digital koppling i samtliga de investeringarna. Det har ju samtidigt seglat upp många intressanta företag som rider på den växtbaserade vågen. Vi kan nämna exempel som Beyond Burger eller Oatly. Tror ni att ni kommer göra investeringar i den typen av företag också? Eller ska det finnas den här digitala kopplingen? Ja, men precis som jag sa så tittar ju vi idag på så att säga hela ekosystemet jämförelsevis med vad vi gjorde i början när vi mer fokuserade på det man kallar för nedströms då, och handel. Mm. Och jag tror absolut att det finns möjligheter för Kinnevik att gå in och stötta bolag som inte kanske baserar just sin så att säga, slutkonsumentprodukt på teknik. Däremot tror jag även i de här produkterna och varumärken som du nämner så tror jag tekniken kommer bli viktig. Mm. I både när det kommer till distributionsledet och marknadsföringsledet. Att man tänker modernt och anpassar sig till nya distributionskanaler och nya marknadsföringskanaler. Och en del av de här alternativen som finns idag, om man tittar på det man kallar för vertical farming exempelvis. Där handlar det väldigt mycket om teknik för att optimera då skörden så att den blir liksom så bra som det bara går och så effektivt som möjligt. Så jag tror att tekniken kommer finnas som en röd tråd även om det inte är fullt så självklart vid första anblick så att säga. För att komma tillbaka då till teknik och digitalisering. Restaurangbranschen och matområdet har ju varit förhållandevis ganska långt bak där. Vad tror du är nyckelfaktor för att få oss i branschen att anamma den nya tekniken ännu mer? Ja, men det är en relevant fråga och självklart så var ju det som sagt var en anledning till att vi intresserar oss för det här området. Först och främst så är ju då mat och både livsmedel och matkonsumtion i det bredare perspektivet absolut en av de största utgiftsposterna för ett hushåll. Det är liksom boende, sen är det mat. Och det är klart att för att vara en sån stor så att säga, sektor så är det förvånansvärt lite teknik och digitalisering som skett i området. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om att de som verkar inom området har varit väldigt traditionella och till viss del konservativa. Och nya konsumentbeteenden har inte varit då efterfrågade så tydligt. Jag tror att pandemin som vi alla nu förhoppningsvis snart är igenom har ju liksom påverkat såklart den här branschen väldigt negativt och det har varit ett stort stålbad. Men det har också fått tror jag, ett konsumentbeteende att accelerera. Mm. Så den utveckling vi har sett nu de senaste 2 åren kanske normalt skulle då ske på 10 år. Mm. Och de nya konsumentbeteenden tror jag kommer trycka på bra digitala alternativ även för branschen. Mm. Man blir egentligen bättre på att nå ut till kunderna på ett digitalt sätt. Man blir effektivare, för det krävs effektivitet för att kunna då visa lönsamhet även i tuffare tider. Mm. Så jag tror att det kommer att ske naturligt. Mm. Den här branschen har ju historiskt sett inte varit känd för sina höga marginaler. Och tittar man framförallt, det kan handla både om så att säga, produktionen med bönderna och även på restaurangsidan. Avskräcker inte det ett investmentbolag som Kinnevik? Ja, men det är klart att det krävs ett hårt arbete, precis som i många andra områden också, och hög effektivitet för att kunna skapa marginaler och därmed lönsamhet. Å andra sidan skulle jag säga att när man tittar på traditionella spelare så har man ju då satt upp sin värdekedja utifrån så att säga, gamla premisser. Det kan vara många butiker eller fysiska enheter. Om du har förmånen att istället designa din affärsmodell från ett vitt papper, då tror jag att man genom att optimera den värdekedjan utifrån ett nytt konsumentbeteende också kan bli mycket mer effektiv. Mm. Ett sådant exempel är det här norska bolaget som investerade i Oda, som tidigare hette Kolonial. De har ju då designat ett system och utvecklat det själva som gör att de idag kan tillhandahålla en effektivitet som i absoluta världsklassen för det här norska
relativt lilla bolaget. Mm. Och det är klart att med den effektiviteten för att plocka varor i sina centrallager, som egentligen är som en enda stor butik, så har man då lägre svinn och man är väldigt effektiv. Och det gör att man faktiskt har då påvisat positiva kassaflöden nu när vi fick en så att säga allt större efterfrågan i pandemin. Så jag är helt övertygad att det går att tjäna pengar. Och sen kan man vända på det. Om man då lyckas göra det, så har man ju samtidigt satt upp ganska tuffa barriärer för konkurrenter. Mm. Det är precis som när Zalando började sälja skor på nätet. Ingen trodde att det var möjligt att tjäna pengar. Nej. Idag så har de en jättestark position. Mm. Och då är det svårare för konkurrenterna. Mm. Och för att prata just om konkurrenterna och designa saker från nytt papper. Tidigare i somras så uttalade sig Per Strömberg som är vd Fika och Claes Balkow, vd för Axfood i Dagens Industri. Och sa ju att just e-handeln är ju inte en lönsam affär för dem. Kan det vara så då att de kommer från den gamla världen, så att säga, att man behöver designa på nytt från ett vitt papper just för att kunna skapa den här lönsamheten? Ja, till viss del tror jag att det är så. Men just de här två exemplen är väl väldigt duktiga på att göra det i den traditionella miljön där de har varit. Men det är klart att ska du bli ledande online, då krävs det en annan typ av kompetens internt. Det krävs andra system. Och jag säger inte att det är omöjligt för andra aktörer, men jag tror att resan dit är mycket jobbigare. Och det uppstår oftast någonting som kallas då för kannibalisering. Det vill säga, man står där och väljer, ska man driva trafiken till sina butiker eller ska man låta kunden då förhandla online om den väljer så och få varorna hemkörda. Det blir så att säga ett val som ibland kan då ha ganska stora lönsamhetseffekter. Mm. Men alltså man då kommer då som en renodlad spelare på det ena eller andra sättet, då tror jag att man har man har lättare för sig de strategiska valen helt enkelt. Både Business Sweden och Visit Sweden har ju identifierat mat och gastronomi som två intressanta områden att jobba med. Business Sweden har pratat om att utöka den svenska livsmedelsexporten och Visit Sweden har ju fokuserat på att låta gastronomin vara en av usparna för att attrahera turister till Sverige. Kan mat vara just nästa exportsuccé för Sverige, tror du? Det tror jag absolut. Jag menar, vi ser ju någonstans att det redan har hänt eller till viss del i alla fall håller på att hända. Jag menar, vi har väldigt många bra matlagare i Sverige och jag ser ju också nu hur fokuset kring både det här som jag var inne på tidigare, hållbarhet men även då mer så här hälsosamma alternativ är väldigt intressant internationellt. Och ett exempel är ju en investering som vi gjorde för inte så länge sedan som heter Simple Feast. Mm. Nu är det förvisso ett danskt bolag, men om man tittar på Norden som region så är det absolut så att det intresset finns även i andra länder. Och de har alldeles nyligen då lanserat sina produkter i USA och börjar på västkusten och Kalifornien. Och jag tror att det här nordiska fokuset att både hålla en hög kvalitet av närproducerade lokala så att säga, råvaror och göra det hälsosamt och bra för miljön. Det tror jag är en trend som kommer hjälpa oss från Sverige och Norden att faktiskt framstå som riktigt kunniga inom det här området. Spännande. Och spännande att ni gör de här investeringarna i vår bransch. Som en avslutande fråga, när kommer nästa investering i branschen? Ja, det är en väldigt svår fråga att svara på med tanke på att vi är ett publikt bolag. Så det kan jag ju inte avslöja. Men jag kan säga så här, vi har inte gjort vår sista investering i sektorn. Spännande. Och med det så tackar jag dig för att du kom hit till Årets Kock Talks. Tack så jättemycket.